Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Många är ute efter ledningen. Det är nummer 3 Miss Monte Cristo som öppnar bäst. Utifrån nummer 4 Delicious Grim. Längre ut 6 Uraya. Där fram också 2 Miss Monte Cristo och 1 Aqua de Vie. Till ledningen nummer 4 Delicious Grim. Första häst i andra spår 6 Uraya är ut på ledare nummer 3 Miss Monte Cristo. Så provar nummer 6 Uraya för ledningen. Tar över ledningen för före nummer 4 Delicious Grim. 500 meter är en 10,0. 6 Uraya leder före 4 Delicious Grim, 3 Miss Monte Cristo, sedan 2 Azuka till Dream. Första häst i andra spår 7 Twin Peaks och i rygg nummer 12 Cool Bella. Invändigt sedan nummer 1 Aqua de Vie i andra spår, storfavoriten nummer 9 Cash Brodda. Där bakom nummer 10 Ulrika Heines. Längre ner också nummer 11 Twist and Shout och 8 Get Lucky Pili. Så har 12 Cool Bella kommit fram utvändigt ledande. 6 Uraya, man varvar på 1.14,4. In på slutvarvet är det 6 Uraya. Nu med 12 Cool Bella på utsidan. Före 4 Delicious Grim och nummer 7 Twin Peaks. Tredje par 3 Miss Monte Cristo och favoriten 9 Cash Brodda. Fjärde par invändigt för nummer 2 Azuka till Dream i andra spår 10 Ulrika Heines. Sedan följer 1 Aqua de Vie och nummer 11 Twist and Shout. Och slutar det gör nummer 8 Get Lucky Pili. In på sista bort till långsidan är det 6 Uraya, längden före 4 Delicious Grim och nummer 12 Cool Bella. Rygg där 7 Twin Peaks. Då kommer attacken från nummer 9 Cash Brodda. Med där bakom 10 Ulrika Heines. In i slutsvängen leder nummer 6 Uraya med 12 Cool Bella snett på utsidan. I tredje spår kommer 9 Cash Brodda. I rygg på ledan finns nummer 4 Delicious Grim. Med i spåren också nummer 10 Ulrika Heines. Mellan hästar 7 Twin Peaks. 6 Uraya, 12 Cool Bella, 9 Cash Brodda. Hästarna kommer in på upploppet. Längre ut angriper nu också nummer 10 Ulrika Heines. Men det är 6 Uraya som leder. Längden före 12 Cool Bella. Mitt i banan kommer nummer 9 Cash Brodda. 6 Uraya leder. Här kommer nummer 9 Cash Brodda. 6 Uraya eller nummer 9 Cash Brodda. Det är favoriten. 9 Cash Brodda. Peter Untersteiner på väg mot vinnarcirkeln. Han har precis vunnit V86-7 med storfavoriten Cash Brodda som plockar hem ännu en seger. Nu var det tredje rad för Cash Brodda. Grattis! Tackar! Såg ju lite kärvt ut från den sista kurvan, men jäklar vad hon tar i på upploppet. Ja, de stred, bjöd på bra strid. Gick rätt fort sista fem också, men hon var starkast. Ja, riktigt löphuvud den här. Ja, hon har ju oftast en växel kvar när man svänger in på rakan. Kämpar lite runt svängen, men sen har hon en härlig styrka. Du är jättenöjd med henne såklart ikväll. Ja, hon har ju peppa hållit ihop bra nu och så kommer ju resultatet. För det är ju det som har stoppat henne. Hon har haft så sköra ben. Och peppa att det håller på att stabilisera sig nu. För då kan hon bli en häst för stor liten, inbillar jag mig. Ska hon starta på här ett tag framöver? Ja, så länge hon håller på. Men nu är hon ju inkvalad till diamantstofinal här den 25. Så det blir ju nästa uppgift. Spännande. Stort grattis, Peter. Tackar. Peter Untersteiner vinner V86-7 och segervapnet Cash Brodda.